varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Jakt i jakt. Vi är strax utanför Uppsala på Sveaskogs mark och det ska jagas fårbock. Också lovligt är ju såklart vildsvin, vilket det finns en hel del av här. Men fokus är på bockarna. Det är ju inte på något sätt någon typ av korståg mot rådjuren som art, men rådjurspopulationen har vuxit rejält här och de små granplantorna far illa. Så vi hjälper våra kära kompisar på Sveaskog att bli av med ett rådjur eller två helt enkelt. Börje och Viktor från Sveaskog är också här och jagar idag, så att kanske gör ett litet avtryck. Men som sagt, det finns otroligt mycket rådjur här. Det är inte så mycket mer att snacka om. Vi kör. Berätta lite om hur ni tänker på de olika viltslagen och hur det rimmar eller inte rimmar så att säga med skogsbruket. Och i det här fallet då kanske just rådjuren. Vi har fått ganska stora stammar av rådjur och det märks på dels på att vi får bete på småplantorna. Det är väl där jag får ta del av rådjuren. Så. Sen så märks det ju trafik och sånt där också. Vi var ju här för 2 år sedan och gjorde en liknande grej och tittade på väldigt unga plantor. Nu har vissa av dem i alla fall vuxit upp en hel del. Och då kan man ju fråga sig, hur kan vi se någonting på plantorna? Så här, är det någon skillnad på de där som kanske är 2-3 år och de som betade och inte betade? Har du någon, liksom, ser du någon skillnad på det? Jo, men så är det ju. Alltså, nu står vi och tittar på plantor som är planterade i fjol. Så de här är ju liksom betade en gång så här. Det är liksom, vi var och tittade på ett hygge förut här med plantor som var något år äldre. På dem ser man att det är ganska många som har fått dubbeltoppar eller som växer sig krokigt. Och, i det här skedet så är det här man ser. Alltså en avknipsad planta helt enkelt. Ja. Flera exempel här. Och det, hur yttrar sig det då på den färdiga produkten så att säga, som i träd till den här frågan då, eller hur man nu tycker det blir som en dubbelgran eller? Oftast är det något sidoskott som tar över och, så att de ändå kan växa och bli skapliga. Det som märks för mig, eller med det jag jobbar med i ungskogarna, det är att man tappar tillväxt på det helt enkelt. Alltså man går i princip 1 år back. De får får sätta ett nytt toppskott och det tar ju 1 år. De tappar ju viss grönmassa också som liksom nedsätter plantans övriga överlevnadsförmåga också, om det är mycket gräs och såna här saker. Det ligger någon sorts nordvästlig vind. Så jag tänker att jag börjar allra längst i söder och drar skrav av några av de här lite öppna ytorna, de här gamla hyggena. De har ju varit här några år nu. De här tall- och granplantorna har inte kommit sig jättelångt, men några år i alla fall. Så med vinden i näbben så tänker jag att jag ska söka av några av de här. Helt enkelt. Och rätt vad det är så står den där bocken och mumsar. Än så länge har jag dock inte sett någonting. Här är ett ställe där jag har sett väldigt mycket rådjur passera över från söder till norr och vice versa. Det känns ju inte så jävla kul att sätta sig i torn på andra sidan. Det står ju tornen där han gör av en anledning. Alltså, man vet att det passerar vilt. Man kommer upp och får bra kulfång. Och så vidare. Det är lika bra att gå upp och sätta sig där en stund, tänker jag. Hoppas det inte kommer någon mer regn, sa jag och kände regn på i handen direkt. Men det är som det. Det är maj liksom. Det kan ju vara plus 17 och sen helt plötsligt kan det vara 4 grader och regn. Jag vet inte. Det är bara att köra. I den här delen av Sverige har det varit en vårbocksjakt i
kommer bli typ 40 år. Ja, ända sedan Tjernobyl. Haveriet helt enkelt. Man skulle kunna få olycka. Ja. Ända sedan Tjernobyl i alla fall så har det ju faktiskt varit vårbocksjakt här. Så just här gör det ingen skillnad, men på lite andra marker som jag jagar på, där har det ju inte varit vårbocksjakt innan, och jag tycker att det är sjukt härligt. Alltså det är liksom nya bockpremiären. Man kickar igång våren, sommaren liksom, med att få sitta ute och speja och lyssna på fågelsången. Och ibland är det varmt, ibland är det fucking snöstorm. Men just att jaga på våren är ju rätt speciellt. Det är sjukt härligt tycker jag. Man får en anledning att komma ut så här års. Sen har vi det här med vårbocksjaktens vara eller icke vara. Och framförallt i de södra delarna av landet så, eller södraste ska vi säga, delar av landet så är det här ganska kontroversiellt och inte så populärt bland en del. Medans i exempelvis de länen som man faktiskt har idkat vårbocksjakt i nästan 40 års tid så har ju faktiskt inte rådjursstammen kollapsat på något sätt. Så jag tänkte att vi ska ta och höra lite vad Jens på Riksjägarna har att säga om det här. Det här med rådjursjakt, det har ju blivit kontroversiellt, eller bockjakt på våren ska jag säga. Av någon konstig anledning, för jag tycker inte det ska behöva vara det. Vi har ju haft det i lika länge som jag har funnits, ungefär över 35 år i stora delar av landet. Och det är ju inte de länen som tycker det är konstigt och kontroversiellt heller. För min del så tycker jag gott att om man skjuter ett rådjur 16 augusti eller samma rådjur 1 maj så ska det inte spela någon större roll. Så jag ser inte riktigt vad rabalden har kommit ikring. Jag tror det är jägare som fokuserar på lite fel saker och snarare tittar på hur det ser ut just hemma hos mig än ett helikopterperspektiv och ett helhetsperspektiv som jag försöker ha i allting. Det finns ju ingenting som visar på något vis att vårbocksjakten varken i Sverige eller internationellt har någon negativ effekt, utan det som styr rådjursstammen det är ju förekomst av predatorer, det är hårda vintrar och jakttryck i övrigt. Men då handlar det snarare om hur många rådjur vi skjuter totalt på ett år, inte när på året vi skjuter dem. Utan om problemet är att det skjuts för mycket rådjur, då är det det man ska adressera. Om problemet är att det skjuts för mycket bockar på ett område, jag har adresserat det problemet. Men huruvida de skjuts på hösten eller våren eller mitt i vintern, det ska ju inte ha någon betydelse i sammanhanget. Så man måste skilja lite på frågan där. Vårbocksjakten som sådan, det är ett perfekt tillfälle att komma ut i skogen, se vad man har för vilt på marken. Djuren är väldigt aktiva på våren. Man ser, förutom rådjur ser man ju alla andra djur. Många jägare har möjlighet att även komma åt kanske och skjuta något vildsvin. Vi har även bäver som nu har blivit ett stort jaktvilt i stora delar av landet. Så man kan ju kombinera många jakter. Och egentligen tycker jag allt som gör att vi jägare får fler möjligheter att komma ut i skogen, fler möjligheter att avstå skott, för det gör man ganska ofta, gör ju också att viltförvaltningen faktiskt blir bättre på det stora hela. Ja, nu har jag suttit här i 45 minuter och förvisso kom det en liten räv. Men räv är inte lovligt så här års, så att och i övrigt har det varit väldigt dött. Så jag tänker faktiskt byta ställe. Gå på ett gammalt beprövat bygge. Jag tror att den där höjden där borta blir det. Vinden ligger där. Ja, vind och vind. Det är typ vindstilla, men det är ändå någonting därifrån. Här får det bli. Yes.
väldigt bländad, men tur man har skärmmössa. Där borta, ungefär 150 meter, sköt jag ett litet vildsvin för 2 år sedan. Tänk vad man minns när man kommer ut på markerna och man känner igen sig. Där hände det och där gjorde Aska det och häftigt alltså. Uppmärksamma tittare har säkert konstaterat att jag har en ljuddämpare på. Den heter Rodale 45 S Plus. Och 45 står för diameter på dämparen. Det är alltså den smalaste dämparen som Rodale har för klass 1. Och plus står för att den har ett stålnät inuti sig som dämpar de allra högsta frekvenserna. Alltså de med kortast våglängd, vilket gör att det är snällare för örat. Så att med det nätet så dämpar den där lilla racken faktiskt 36 decibel, vilket är sjukt mycket. Så med en 6,5 som förvisso smäller rätt högt så får man ner den här till en behaglig nivå. Knappt en timme till solen går ner. Så att det börjar ju hetta till ganska snart här, kan jag säga. Då är det bra att redan sitta ute så man slipper formas oväsen och sprida vittring och hålla på. Jag måste säga att för ofta är jag ju sjukt ambivalent kring var man ska liksom posta upp och sätta sig och vänta. Men jag tycker att jag själv är väldigt, väldigt nöjd med den här positionen just idag. Det känns en bra överblick över hela hygget. Vinden är nästan helt perfekt. Det finns liksom gott om kulfång. Här har vi ett bra exempel på en som är betad av rådjur. Vi har egentligen hela knipsad här rakt av. Liksom. Vi har egentligen hela raden här, så har de varit på i princip varenda planta. Ja. Sen är det lite bättre på andra ställen och sämre på andra. Nu för tiden så vilt behandlar vi ju ganska mycket plantor. Det vi sätter på hösten åtminstone. För att undvika en viss del av det här betet då. Det är ju något som har kommit sista åren. Det har väl kanske inte varit jätteaktuellt tidigare, men det är ju inte alltid bara en bov i dramat. Nej. Har man dovhjort till exempel på marken så går ju den att misstänka också. Man ska inte lägga all skuld på rådjuren rakt av. Vi har, alltså harar kan ju nypa lite plantor och så vidare. Så att, men i det här fallet så är jag ganska säker på att det är rådjur. Här finns det fast inga dov. Nej. Och väldigt mycket rådjur. Ja. Är den ensam? Ja, skumt. Ett vildsvin där borta. Skulle väldigt gärna vilja smyga på det, men sitta kvar en stund till och se om det dyker upp en bock. Nu går solen ner. Han är ute. Jag tror att är det någon gång det kommer en bock här så är det nu liksom. Det känns ju lite dumt att börja springa på vildsvin. Lustigt att den är ensam. Det är intressant när man väver in de här diskussionerna att om man skjuter en bock på våren, då skjuter man den precis innan brunsten och då har den inte fått gå i avel och så. Men man kan ju lika gärna vända på resonemanget. Vi bygger ju vår jakt under ett jaktår. Vi börjar 1 juli och slutar sista juni. Så vi börjar ju mitt under rådjurens brunst, kan man säga. När vi skjuter dem i augusti, då är det efter brunsten, eller precis efter brunsten. Om jag sedan väntar till maj så är jag fortfarande efter brunsten. Jag skjuter rådjuret efter samma brunst respektive före samma brunst. Så det rådjur som jag skjuter som 5,5-åring i augusti-september eller 6-åring i maj, det har gått till brunst lika många gånger samtidigt, liksom under sin livstid. Möjligtvis kanske det är så att om man tittar på ett troféperspektiv så kan den ha lite större horn när jag skjuter den i maj. Så att trofémässigt kan det vara ändå lite bättre. Så det finns egentligen inga biologiska skäl
att spara den ett halvår till av det. Då kommer vi tillbaka på det som vi tänker att det handlar snarare om mängden rådjur vi skjuter totalt. Om de är för många, ja då kommer man få färre rådjur. Är de för få, då kommer man få mer rådjur. Men när man skjuter dem på året, det spelar liksom ingen roll. Sen är det här med man säger det där är en fin avelsbock och man kan ha en som har små horn eller en som har väldigt stora horn. Man glömmer att hälften av generna i rådjurskidden kommer faktiskt från geten. Så hur mycket vi än tittar på bocken, hur mycket vi än försöker avgöra, hur mycket vi än kan om våra bockar. Och det finns ju folk som har stenkoll på sina bockar. Men hur mycket vi än har det, så har vi hälften av genbasen har vi ingen aning om. Vi har ingen aning om vilken bock som är pappa till geten som våran fina eller fula bock väljer att para sig med. Så hälften av genbasen kommer alltid från någon annan som vi inte har koll på. Nu är det inte skitvarmt alltså. Det står en gris och mumsar där nere. 250 meter bort. Jag skulle kunna smyga på den grisen, men det är råbock som gäller. Inget vilt kommer komma ut på det här hygget utan att jag ser det. Så är det. Var fan kom den ifrån? Ja, det var det jävlaste. Kom skott. Kom skott. Han lägger sig där. Så precis som det alltid är när man jagar bock. Så sitter man och tittar. Kikar, tittar med ögonen, tittar med kikaren på. Och så helt plötsligt bara står den där. Mitt på. Jag har bara passat ut där. Utan att jag har suttit och kollat. Otroligt intensivt med kikaren ner dit. Nej. Men där stod den. Och jag tror att den ligger där borta. Men jag tyckte faktiskt jag skulle gå och hämta Aska. Så får hon göra ett litet dösök. Och så får hon känna sig lite duktig. Så här är det. Där var jag. Duktig! Bra tjejer! Otroligt alltså när basthuden är kvar så här. Shh, tyst Aska. Jag försöker prata här. Nej. Jag försöker snacka här, gumman. Hörru, måste jag låsa in där bilen igen, eller? Vad jobbar det? Tystnad, tagning, kameran går. Tystnad. Tystnad. Den har nästan tappat all basthuden på ena hornet. Ganska blodigt och slämmigt. Men andra är kvar. Vinterpälsen är såklart i allra högsta grad kvar. Det är rejält kallt nu alltså. Jag tror att hunden blev tyst för att hon trodde hon hörde någon annans röst i ekot i skogen. Som står och kollar åt det hållet nu. Perfekt. Jag vill passa på någon håller käften. Jättefin. Jättefin. Trägen vinner. Jag var bra nära att ge upp. Alltså jag frös och det var kallt och det började bli mörkt. Men jag skulle säga att om en kvart är det för mörkt. För mig och jag i alla fall. Vilken fin. Vilken fin. Vilken härlig dag. Och vilket otroligt avslut. Nu ska vi ta ur och så ska vi släppa lite och
Ni får hålla till godo med lite smaskigheter från Vilterian.